Hej Retrimentosumus, hej Pia-flickan. Idag flyger vi en sån här. Och Vision flyger en sån här. Bekräfta att du har Tau-robotar på bara, men det borde inte vara några jag problem. Jag har robotar, jag har även tysk målning. Jag vet. Jag undrar om jag ska... Men kan jag tvärändra det eller? Om du vill, men då ändrar du bort från Hormus armés målning. Då kanske de tror att du är fientlig. Ja, men jag ska säga, det finns ju en som är som neutral, det ska jag säga. Nej, det var bara tysk, okej. Det gick inte. Yes. Ja, men vi kör så. Men som sagt... Hamus, problem med mitt deutsche... Men som sagt, jag kommer vänta tills Viggenplanen är iväg innan. Men jag ska se till att lasta marktrupp, får se. Vi kan lasta fallskärmsjägare, luftvärnspluton, pansarskyttepluton eller granatkastarpluton. Jag tror vi laddar fallskärmsjägare. Se vars. Vänta, 90, fan kan 9900, den var det 90, eller hur? 90-99 ska du 90, köra in. 90-99, just det, fan. Och då ska väljaren stå i Lola, Rerere, Bola. Förlåt. Jag kan inte trycka mina delen. Och sen 0000. Jag tror att jag börjar sticka. Gör så. Jag väntar som sagt på att Viggenplanen har stuckit, eftersom jag behöver ju ha... Alltså för mig så är det så att det får egentligen bara finnas infanteri kvar innan jag gör min inflygning. Så. Men du kan ju alltid sticka i förväg och ta vakttornen om du vill. Och andra mål som du vill en hantera. En filmflight rapporterar när ni är redo. Adam 1, on the way. Adam 1 är SOS Alarm. Du är helikopter Adam, inte Adam 1. Jaha, Adam, okej då. Min mamma tyckte det var jätteroligt när hon jobbade på hemtjänsten och ibland var tvungna att anropa SOS Alarm på just Adam 1. Hon bara, vem kommer på Adam 1? Och jag liksom bara, första bokstaven i alfabetet med första siffran, det är jättelogiskt. Där gick en gasell iväg i alla fall. En gasell som antagligen kan se brytpunkter, hoppas jag. Jo. Den är lite söt. Jag är glad över att jag vet vart jag ska, därför att jag tror inte man kan se brytpunkter i Huin faktiskt. Ja, den är jag kan ha fel, men jag i sådana fall vet jag inte hur man använder det systemet. Borde sätta upp en Radio 4 eller något sånt. Samma skript som tillåter mig att... Ja, förlåt. En fil 2-2 är redan tacksam. En fil 3-1 redo tacksam. Ettan tacksam. Nej, men samma skript som tillåter mig att fixa trupper i det här scenariot kan användas för radiofyrar. Det var bara det att alla utom jag har navigeringshjälp. Du har ju FTI-kartan. Trean, tack så. Alltså, jag, efter alla testflygningar jag har gjort... Ja, jag har beväpnat med kulspruta M60, Pia-flickan. Mm. Och det stavas alltså kulspruta M-60, inte utan strecket som vissa amerikanska personer envisas med att skriva det hela. Det är stridsvagnen. Ja, det stämmer att gasellen har hotroboten. Trådstyrd sådan, om jag inte missminner mig.
Vision har ju då väldigt trevligt idag, för han har 3 mål att nedkämpa. Så om han nedkämpar alla dem, då har han en robot över som han får använda hur han vill. Eller sagt, så länge det är bekräftat mål. Det är fortfarande weapons tight som gäller. Rapporterar ni det då? Vi ska bara se här. Kommer jag inte ur den där jävla menyn? Därför att det är... Trillar man ur den där F8, F5, alltså den här menyn automatiskt när man flyger? Man kan välja den med musen, välja F12 och avsluta. Vi behöver inte prata radio med tornet. Nej. Vi vet att vi ska. 3 är redo. F5 är redo. Alla har valt robot 75 på vapenväljaren. 75 är valt. 75 är snart valt. Min track IR har börjat sunka nu igen också här. Så. Nej, vänta. Nu har... Robot 75 valde. Master mode tillägger nav. Master mode lägger nav. Och då startar jag 5 sekunders intervall och där rullar ettan. Rullar 4. Och 5 rullar. Jag går ut i riktning B1. Helikopter 45, vi sticker. Vi har landat med fallskärmstrupp och är redo för insats. Nästa facklor, klart. Rent trim. Styra roder. Oj, det var ganska lågt, eller? Ja, du passerade precis. Någon passerade mig precis. Med full efterbrännkammare. Jag ligger utan efterbrännkammare. Ja, 5 kom på en vänster. Uppfattar att jag har visuellt på det. Åh, passagerartåg. De måste ha en fin utsikt. Jag har låsning på någonting. Rifle. I byn, eller? Ja. Där fick jag spårljus. Där så är den du pratar om. Jag fick någonting i alla fall. Infanteri. Aha. Ja, bredvid den gråa klumpen är det ju någon där, ja. Ja, det finns ju det här förstörda huset där. Mellan det förstörda huset och det gula huset där står det någonting, tror jag. Ja, jag sover visuellt nu. Men jag har Winchester som sagt. Nej, Schurer viker av innan han når vägen så att jag inte springer rakt in i den där konvojen.
Så jag flyger över den där åsen. Den stora åsen. Konvojen är väldigt långt åt väster ut från byn sett. Så att... ja, jag gör undan manöver i alla fall så att jag inte kommer för nära byn åsen. Det känns som att det inte är någonting jag vill göra just nu. Där fick jag en massa radiostörningar. Det är mycket radar nu, ja. Det känns som att det lyser upp av någonting. Det är en helikopter. Oj, nu har vi... Eld från byn riktas mot mig. Jag gör en manöver bakom åsen. Ja, flyg inte längre västerut. Hade inte... Stöter... Jag gör undan manöver efter åsen, så jag kommer tillbaka så att säga. Vad är det för pip? Det är någon ruskigt avancerad radar tror jag så. Men det där pipet har jag aldrig hört. Ser luft... fiende i luftarna. Vilken riktning? Just nu 33... Robot! Eller motmedel. Okay. Fan, har vi motmedel ens? Nej. Nej. Oh, det är bara jag som har det idag. Slipper jaga. Shurer nedkämpar fientliga patruller på berget. Fox 2. På berget? Han kommer rakt mot mig, han passerar mig. På berget? Vänta nu, har vi plan? Splash! Vi har plan. Bra. Splash one. Jag har någonting där, vad fan är det där? Viggen, jag har någonting som jagar en Viggen va? Eller, nej det är två Viggen, eller? Nej, jag har en F5a bakom mig. Jag har honom. Jag går mot honom. Kom igen. Jävla skitrobotar. Skitrobotar! Ah! F5a passerade mig precis. Den Viggen jävligt nära. Är det ingen jaktmaskin alltså? Helvete. Håll farten uppe. Ja. Fan, han stack långt. Jag har honom här på sidan av mig igen. Ja. Han mötte mig där precis. Fuck, jag kan inte. Så jag måste dumpa robotarna tror jag. Annars kan du ju bugga ut och låta oss som är Winchester. Ja, absolut. Jag gör det. Fanns det markmål kvar, eller? Ett i byn. Åtminstone ett pansarfordon kvar i byn enligt rapporten. Jag testar och gör annan flyger. Jag har nedkämpat en grupp med fiender uppe på berget i alla fall, så. Okay. Det var en Viggen. Det var en Viggen. Han får ligga på 2-6 ungefär. Sineway drar mot Splash. Nice. Han går ner. Snyggt. Bra. Bra skjutit, Skippy. Tackar. Jag bekräftar den där. Skippy, vad har du för bränslestatus? 30. Vi går hem. Japp. Yep. Sista försök mot byn här. Gör så, jag sätter ner truppen helt enkelt och jag gör så, jag gör det utom fiendens räckvidd helt enkelt. Det där är väl byn i och om ni har robotar kvar kan ni alltid skjuta några på de här kolonnen också. Jag har ju det, men... det är inte först den här. Jag vet inte riktigt vars kolonnen är någonstans. Det är en väg som går norr om. Den går ett antal...
antal kilometer norr om byn. En rak väg. Och om ni följer den vägen österut så kommer ni hitta lite brinnande fordon. Om de inte har bet sig vidare så står de väl där. Fan! Det blev inte någon landsättning av trupp. Jag kraschade. Jag fattar inte vad jag gjorde fel, men jag kraschade. Jag är högst oglad just nu. Jag fattar inte vad jag gjorde fel. Jag kom in rätt. Det finns ingen anledning att anfalla byn längre. Jag tänker inte ta en helikopter till. Hur fattar? Det tar för lång tid att flyga dit. Ja. Men hitta de där konvojfordonen så har vi i alla fall lite mer kills. Ni får fan inte komma hem med robotar. Ja, vänta, jag har en... Eller ett tåg, fan är det ett tåg? Tågen får ni inte angripa. Sist jag såg dem så stod de två stycken vid sidan av vägen. Bredvid brinnande... Alltså, borde se rökpilonerna fortfarande. Vision. Sväng din klockan 9. Så. Nej, sväng. Här är vi på bergskammen. Ja. Ja, på andra sidan bergskammen. Ja. Så går den väg öst till väst. Ett svart streck. Ja. Och typ din klockan 11 någonstans kanske de borde vara just nu. Eller du borde se ett brinnande. Ja, det brinner. Ja, det brinner där. Jag ska se om jag... De stod bredvid där sist i alla fall. Annars så följer du bara vägen bortåt så... Du har dem klockan 1 på vägen. De rör sig. Satan. Okej, vänta. Ja, där har jag dem. Får ingen låsning, är för lågt. Du är för lågt för nära. Jag ser den brinnande bergskammen i alla fall där. Var de ner på vägen där nedanför? Ja, ja. Ja. Norr om den. Ja, på vägen norr där. De är... Fortsatt så är de utspridda precis där vid explosionen, annars så har de fortsatt och så... Ska försöka... Alltså har fortsatt österut. Skipper vi ändå runt för final. Yes. Airfix gör detsamma, fast jag ligger nog en bra bit öster om dig, tror jag. Baka mot vägen. Ja, du går in framför mig där nu. Alltså, ja, men jag tar ett varv runt här så. Ja, jag kom ganska långt ifrån här, men... Oj, skjuter de på mig? Ja, nu ser jag. Jag har en rökslinga efter dig. Ingen låsning, fan. Du går för nära, du måste... Nej, men jag har inte boresight på den, alltså jag har... Jag vet inte hur jag nollställer den. Puffen är träffad. Återvänd till basen omedelbart. Inget problem. Återvänder till basen precis. Ja, jag återvänder också. Jag kommer inte jag på tror att du läcker bränsle nämligen. Det är bekräftat att jag läcker bränsle så in i pumpen. Gasa medan du har bränslet att spendera. Och så att du, om du i värsta fall kan köra glidflygning hem. Nej. Ja, jag går hem. Jag kommer att bli tvungen att skjuta ut mig. Jag har alldeles för lite bränsle. Gör ditt bästa. Jag tror du kanske klarar av det. Nej, men börja planet då. Nej, planet. Eject, eject, eject. Det gick inte att styra. Ja, ser att du går ner där. Ja, det där planet vill inte vara med längre.
tittar på. Jag ser hur det går ner där borta. Airfix avser landa, tanka, hänga på robotar och så ta de sista fordonen i konvojen där. Jag behöver hemma tanka. Varför har den blivit sådär? LS